Nu ser vi kanske slutet på rysk kaviar och champagne på Socialdemokraternas kontor. Regeringen och SD har tagit fram ett förslag om förbud mot partipolitiska lotterier. Alltså att politiska partier inte ska få bedriva lotteriverksamheter. Detta innebär för Socialdemokraterna att man inte längre får driva människor till kronofoden efter att ha lurat dem att köpa lotter. Det innebär också att ungefär halva partiets intäkter försvinner. Under 2021 redovisades det att Socialdemokraterna tog emot 152 miljoner kronor från lotteriverksamheten. Nu vill regeringen och Sverigedemokraterna alltså strypa pengakranen till S, skriver Expressen. Det är bra av flera skäl. Dels innebär det mindre miljonvinster till sosseriet. Det innebär också att man inte längre får lura och utnyttja människor med dålig ekonomi. Vilket Socialdemokraterna har gjort i åratal. Redan 2017 kunde vi läsa i DN att Socialdemokraterna säljer lotter på kredit till skuldsatta och driver tusentals till kronofoden. Men pengaregnet ser nu ut att kunna ta slut. Vad blir då nästa steg för Socialdemokraterna? Plocka pant, pantsätta tavlor eller tigga utanför Coop? Nej, just det. Att tigga ska ju dock också bli förbjudet. Tufft läge för Socialdemokraterna.